Uppgift 25 eller 27 matte 2C. Punkterna 0, 3 och 4, 3 ligger på grafen till en funktion f av x. Ska vi pricka dem kanske först? Där är det. Och 3 och, nej, 4 och 3. Där är det. Kan funktionen vara en rät linje? Jo, det kan vi. Kan se ut så här. Så. Kan funktionen vara en draggradsfunktion? Jo, det kan hända att den här är det. Symmetrilinje. Det kanske kan göra det. Den där är symmetrilinje. Så det kan hända att det kan gå så här. Eller det kan gå så. Så det går bra. De är symmetri. Kan funktionen vara en exponentiell funktion? När har man den här punkten, antingen man går ner så, eller går så. Så den kommer inte passera vidare. Om du börjar med den här. Det är samma med den här. Om du passerar den här, du kommer aldrig att passera med punkten A. Så svaret för exponentiell funktion är nej. Det kan ni också tänka att om vi ska bara ta bort. Ni kan också tänka att om det är exponential, det kan du inte ha A som är 1. Alltså den kommer in, det är ingen förändring om man säger så. Det är inte tillåtet med exponentiell funktion, men i linjär funktion det går bra med k är lika med 0. Men inte exponentiell funktion. A får inte vara 1. Förlåt, kanske jag har gjort er ännu mer förvirrad. I är lika med kx plus m. Det är okej att k är 0. Det är okej. K kan vara 0. Men om det är y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. A får inte vara 0. Det går inte. Därför att när a är 0, då har man rak linje istället. Så det går bra med första, rät linje, andra gradfunktion, det går bra. Men tredje då, exponentiell funktion, det kommer aldrig gå bra.